Hej. Hej. Läget? Det är bra. Jag heter Arvid, nickar Arvid och jag spelar ankare för Alliance. Här borta har vi köket. Här har vi en soffgrupp. Min väg är väl lite annorlunda från de flestas. Streamingrum där inne. Här har vi gymmet med olika redskap liksom. Mitt jobb innan jag blev CS-proffs var att jag körde tidningar på natten. Det som fick mig att känna att Arvid var lovande för laget var ju det att det är viktigt att få in en ny, ung spelare. Det gick faktiskt från 0 till 100. Det är ganska nära till kontoret. Det tar ju bara 20 sekunder att gå dit liksom. Svårt att missa. Här är kontoret. Titta på matcher brukar vi göra här. Om det är en CS-match eller en fotbollsmatch. Här är köket och vår fantastiska kock. Här jag sitter och spelar om dagarna när jag är här på HQ. De jag spelar i lag med, de har ju spelat i lag väldigt länge. I vårt lag så har vi ju några veteraner och liksom några halvveteraner. Sen kommer jag som inte har spelat i något lag alls nästan. Det är ungefär hans första gång på riktigt bootcamp, riktigt lag. Och det är inte jättelätt att vara borta hemifrån där man är van att vara här i 3-4 veckor. Som jag ser det är ju så här att det kommer in en rutin att skaffa sig en röst. Att i början, du vet, då lyssnar man ju väldigt, väldigt mycket på sin kapten och alla sina teammates och liksom försöker följa laget. En stor del efter det är väl att få in dig så att du får ta plats. Första gången jag introducerades till CS var väl runt 6 års åldern när jag såg min brorsa spelare. Jag har alltid känt att jag varit bättre liksom än mina kompisar på olika spel. Och CS var ju ett av de spelen. Pingis är kul. Samma princip som att ta en promenad. Bara komma bort från spelandet och göra något annat. Att bli proffs på alltså, vad som helst är ju ingenting som är lätt. Och så tänkte väl jag också när det kom till CS att visst, jag verkade att jag var bra, men det är ju väldigt svårt att bli proffs. Nej, men jag tycker det är jätteviktigt att Philips kommer in i e-sporten och sponsrar. Det är jätteviktigt för att lag och organisationer ska kunna liksom, existera. Och Philips är en jättebra sponsor. Ja, något fint kanske man kan hitta. Mitt bästa minne, det skulle jag nog säga, är när jag kvalade till EM Sydney Close Qualifier i 2023 på sommaren där. Jag och min kompis Virre, vi båda satt på jobbet då, och vi båda hade exakt samma jobb när vi körde tidningar på natten. Så vi satt där och pratade med varandra och han frågade om jag ville spela. Jag bara, ja, jag vet inte, jag är inte så sugen. Men sen så gick jag med på den då och sen efter det så gick vi hela vägen. Det var väl efter kvalet som jag fick frågan om att spela i Alliance. Vi i Alliance har en ganska bra track record när det kommer till att jobba med helt nya spelare, ärligt talat. I början som en ny spelare, det är lätt att du kommer in, du bara där skjuter, du får all... Framförallt i början så får du oftast, ja men alla är schysstast mot dig, lägger dig, sätter upp dig i bra lägen och så vidare. Och sen när man har ett lag längre och längre så tränar man liksom och då kan man lätt tappa bort sig i processen som är liksom en del av ett lag. Jag har ju inga stereotyper liksom inom spelet eller lagkulturen som jag är van vid, för jag är helt ny. Han är för att han har en unik sätt att se på spelet och det måste vi utnyttja. Mitt tips till yngre spelare skulle vara att bara fortsätta nöta på och att vara väldigt ödmjuka, att kolla på sina svagheter. Svagheterna behöver inte vara liksom, i spelet, det kan vara utanför spelet som kan hålla tillbaka dig från din prestation i spelet. Ärligt talat, att skapa de här lagen med kompisar och så vidare, det är ett större steg än du kan tro. För att du även tränar på att vara ledare och alla de här bitarna. Liksom. Så att, för att bli e-sportsproffs i vilket spel som helst, som sagt, drivet är... Så otroligt viktigt. Mitt långsiktiga mål är att spela på tillräckligt nivå och att någon gång spela i en major och gå för vinsten i en major helt klart. Det finns väl ingenting som stoppar egentligen hur långt David kan gå. Jag är väldigt positiv inför framtiden. Jag har precis påbörjat min resa som professionell CS-spelare och det är bara hoppas att det går uppåt. Det är ju tävlingsmänniskor som inte ger upp någonsin. Som lyckas i slutändan.